Novemberkylan har letat sig ända ner till Kalmar. Och då är det rätt härligt att hålla på med programmering, eller hur? För då kan man sitta inne med en varm kopp kaffe och koda istället för att vara ute och frysa. Även om det kanske blir kallt i salen också, jag vet inte vad ni säger. Det har varit alla möjliga klagomål på ventilationen i våra salar, men vi bara utgår ifrån att allting blir bättre när vi flyttar härifrån sen. Hoppas det går bra för er med kodandet. Återigen, den här Jekyll-laborationen är ju en liten avstickare. Det är ingenting som vi kommer att bygga vidare på, mer än att ni kan använda det som ett verktyg. Däremot så har vi väl idag kanske kommit fram till en av de viktigare föreläsningarna i den här kursen. En av grundpelarna på något sätt. Och det handlar om något som heter Document Object Model. Och vad det är kommer jag förklara strax. Ni kanske redan vet det. För det här är faktiskt, nu börjar vi närma oss gränslandet mellan sådant som ni har gjort i HTML-CSS-kursen och sådant som vi ska göra i JavaScript här nu. Först bara några små saker kanske om kursens webbplats, bara så att alla är med här på vad som händer. Nu måste jag göra sådär. Och så har jag ingen bra. Men vi är så duktiga på sökmotoroptimering så det är inga problem. Så. Ja, ni har ju säkert inte missat kanske att jag och Mats kör lite fredagsvloggande. Och det är någonting vi började med förra året och vi kommer att fortsätta förhoppningsvis att köra det varje vecka här nu i kursen. Det är ju lite för att alla ska få, oavsett om man är campus eller distansstudent eller hur man nu läser kursen, så att man känner att man hela tiden är med i takten i kursen och var man bör vara. Och så får vi lite möjlighet att sitta och prata lite om sådant som vi sitter uppe på kontoret och pratar om, men så får ni också vara med och höra vad det är vi tänker på och sådär. Men det jag tänkte nu prata främst om det här då med förkunskapskrav och så vidare. Jag nämnde ju det redan förra gången och i vloggen här att vi kommer att köra förkunskapskoll här denna veckan. Och då var det här med att man ska ha minst examination klar, ett klart i 021, minst en examinationskurs i 321. Skulle det vara det rör någon att man inte har ett moment klart men man kanske har gjort klart det och lämnat in, så får ni skicka det till mig eller Mats eller helst till kursen kanske då 1ev022 1 eller nu.se. Man ska ha gjort det minst en commit i repot och det är helt enkelt ett examinations ett repo ska inte vara tomt. Alltså har ni klonat in boilerplaten och sådär för Jekyll så är det fint. Liksom. Bara ni har fått in de bitarna. Den grejen kommer jag och Mats att köra på torsdag. Så ni har onsdagen på er här. Att uppfylla de kraven och så kommer vi avregistrera då ganska många. Ni är 213 som börjar kursen men jag räknar inte med att ni är mer än kanske 130 som är aktiva egentligen. Så, några frågor kring formalia. Nej, då kör vi på. Den här föreläsningen idag har den har haft många namn. Den har kommit och den har gått och den har hetat Once Upon a Time in Springfield. Och det återkommer jag till varför den har hetat det en gång i tiden. Den hette så sent som igår lunch DOM and Events. Så Document Object Model och Event. Så började jag titta på min föreläsning från förra året och insåg att den var nästan 2 timmar lång. Samtidigt som jag behövde lägga till lite nya grejer för er. Och då insåg jag också det absurda i att köra denna på 2 timmar eller på ett och samma tillfälle. Så att nu har vi och jag har tittat i schemat och kollat att allt funkar och det gör det jättebra. Det passar jättebra faktiskt. Så jag kör bara halva föreläsningen från förra året nu idag. Och så nästa vecka kör vi andra halvan. Men då har jag istället kan jag ta det lite lugnare, gå igenom vissa saker lite noggrannare än vad jag hann förra året. Plus att jag har lagt till en del nytt då. Man kan säga att det här jag sa att efter den här föreläsningen så kan ni köra igång med alla övningsuppgifter och sådär. Det är kanske inte riktigt sant. Ni kan köra igång med övningsuppgifterna den första efter den här föreläsningen. Men ni kanske bara kommer halvvägs i den. Sen kommer ni att stöta på något som heter event och händelser. Och då
är det det som vi tar nästa vecka om ni inte vill titta i förhand eller läsa i förhand. Och jag insåg också när jag tittade i kursutvärderingen att en av punkterna var, som någon var lite sur på där, var att föreläsningarna låg alldeles för tidigt i förhållande till momenten i kursen. Och i och med att jag gör den här lilla förändringen så tror jag att vi hamnar bättre i synk också med vilken information ni behöver när helt enkelt. Så att jag tror det här kan bli ganska bra. Okidok, vad ska vi titta på då? Jo, den här veckan så är min tanke att vi går igenom det som heter domen. Känner ni till domen? Vissa nickar. Har ni pratat om det här Runes kurs? Någonting? Nej. Då ska vi ska gå igenom det lite. Vad domen är, hur man kan manipulera den här domen i webbläsaren, hur vi kan jobba med något som heter templates och vi kommer, och det här är det nya, då kika på något som heter custom elements och shadow DOM också, som jag kommer att beröra i slutet på föreläsningen. Blir det lite mer experimentella delen kan man säga i den här föreläsningen. Nästa vecka då så skjuter jag på det här med event och händelser och händelsestyrd programmering som vi pratade om i vloggen här också. Det skjuter vi som sagt på till nästa vecka. Okej, domen då. Det är egentligen inget konstigt koncept. Ni känner nog till det här egentligen. Det är bara det att ni kanske inte har haft ett namn på det här. Domen heter Document Object Model. Och det är helt enkelt ett sätt att programmatiskt beskriva HTML-koden. Kan vi säga. Alltså ni skriver HTML-kod i textfiler. Och nu det har ni gjort och webbläsaren tolkar det där och ritar upp det där så som ni vill ha, lägger på CSS och sådär. Men nu behöver vi ett sätt, ett API att börja modifiera och arbeta med webbsidorna, arbeta med HTML-strukturerna, förändra dem, lägga till element, ta bort element, flytta element och göra sådana här saker. Då måste vi ha något som man i programmeringssammanhang kallat API. Alltså ett programmeringsinterface, ett sätt att kunna skriva kod gentemot HTML-dokumentet. Ni kan ju själv tänka, ni har gjort lite så här strängmanipulation, ni har gjort lite substrings och sådär i 021 och kanske lagt ihop texter eller försökt söka ut i texter. Tänk om ni skulle försöka göra samma sak i HTML, att ni ska ta bort en p-tagg, en speciell p-tagg, och sen får ni gå in med något sorts reguljärt uttryck eller söka igenom varje bokstav till ni hittar en starttagg p och sen försöka ta bort den från den här texten och sen lägga till det igen. Det skulle vara extremt jobbigt att jobba med HTML på det sättet, och därför har man då skapat, samtidigt som egentligen man skapade webbläsarna och det här, så skapar de också den här dokumentobjektsmodellen då för att få det här API:et. Det är ganska enkelt. Det betyder i praktiken att varenda element är ett objekt. Så att objekt eller elementen på en sida, taggarna på en sida översätts i webbläsaren till objekt som vi kan arbeta med i JavaScript. Tittar vi på lite HTML-kod här till höger. Ganska enkel kod. Det är ingenting. Ja, jag saknar lite grejer. Vad borde vi ha längst upp? Ja, en doctype. Bra. Kanske borde ange språket här på HTML-taggen. Vi kanske borde ha någon metatagg som talar om vilket tecken uppsätter. Alltså det finns väl lite grejer här man kanske skulle kunna hävda. Borde vara med mer. Men okej. Okay. Det här kommer att funka i, i webbläsaren. Den här HTML-koden som vi ser här på högerbiten, den motsvaras i den här dokumentobjektsmodellen av en trädstruktur av objekt. Och det, hur den där alltså en trädstruktur är ju inte konstigt än så att man har ett vad man kallar ett förälderobjekt. Vi kan titta på HTML-objektet som ett förälderobjekt. HTML-objektet säger man då har två barn. Vi har ett barn som heter head och vi har ett barn som heter body. För de ligger direkt under HTML-elementet. Ja, då illustrerar man det på det här sättet, va? Att HTML har två barn, head och body. Sen kan vi gå vidare och titta i body, så ser vi att i body så ligger det ett H1-element, ett P-element och ett P-element. De här två. Okej, inte konstigt alls. Går vi vidare och tittar i H1-elementet så ser vi att här finns det någonting annat. Det finns inget element inuti H1-elementet, men det finns ett vad man kallar en textnod, alltså det finns text där i. Och det beskrivs också med ett eget objekt, en egen nod i det här trädet. Så hela vårt
dokument byggs upp i den här trädstrukturen. Och här ser vi då att här blir det helt plötsligt ganska enkelt kanske att navigera runt nu. Man kan nästan börja fundera på vad vi vet, så ja, men om det där är ett objekt och sen så innehåller det tre andra objekt. De där tre objekten, de kanske borde ligga i någon form av array, va? Och så ja, okej, kommer vi åt det första objektet i arrayen och det har i sin tur en array av barn och så vidare. Och det är precis på det sättet som hela den här objektmodellen är uppbyggd. Dock så är inte det här hela sanningen riktigt. Det är en ganska enkel modell. Ja, vi kan börja här uppifrån, bara titta förresten. Vi har någonting här uppe, document. Vi har ett övergripande objekt som heter document. Och document är liksom, det är den översta noden i DOM-strukturen. Och under den sen så ligger vårt HTML-element. Och document, det är ett sånt här objekt som ni kommer att stöta på väldigt mycket nu i webbläsaren. Det är ett inbyggt objekt. Ni kommer åt det genom att skriva document. Så ni skriver ni document, punkt, så har ni kommit åt det här översta objektet. Sen skulle man faktiskt, om man vill, kunna skriva document, punkt. Ja, det finns lite så här snabb grejer. Man kan skriva document, punkt, body till exempel, så kommer man åt body-noden. Men det går att travestera igenom de här på lite andra sätt som vi ska titta på. Lite quiz, vad tror vi? Det finns faktiskt ett objekt ovanför här. Jag har kanske inte kommit till det ännu. Vad tror ni finns ovanför document? Window. Window, bra. Så det finns ett övergripande objekt här uppe som heter window. Och window är det man kallar det globala objektet i webbläsaren. Jag tror jag kanske var inne på det här om man glömmer att skriva, jag har spelat in en massa demon så att jag kan ha sagt saker i demon som jag tror jag har sagt för er och så här. Men om man till exempel glömmer att deklarera något med var eller så här, då hamnar, eller bara skriver någonting direkt i en JavaScript-fil och inkluderar den på sin sida, då kommer de här variablerna att fastna på window-objektet. Jo, men det var det jag sa, va? Att med Douglas Crockford där, att han äter ju lite kattungar. Om ni börjar lägga saker på det här objektet, då äter han kattungar. Så det ska ni aldrig göra. Men window är det globala objektet. Document är ett objekt som sitter på window-objektet. Så vill ni gå den långa vägen så kan ni alltså skriva window.document. Men det går alltid att skriva bara document istället. För det är helt enkelt snabbare. Okej. Okay. Det här är inte hela sanningen. Om ni tittar här i på högersidan i koden, saknar ni någonting som finns på högersidan som inte finns beskrivet här? Radbrytning, sa någon. Vem sa radbrytning? Ja, vad tänker du då på för radbrytning? Backslash M. Ja. Space där. Det är helt korrekt uppfattat. Nu ska jag bläddra fram en slide bara. Trodde jag. Jag hoppar fram en slide ändå. Det är ju faktiskt som så att det vi inte såg på den här sliden, det är alla de här grejerna ni som utvecklare har skrivit innan ni har kodat. Entertecken, tabtecken som översätts till space i er utvecklingsmiljö. Så egentligen så ser ju koden ut så här. Om vi skulle slå på alla tecken som faktiskt finns i den här filen, så skulle vi se att det finns ett backslash n efter varje sån här rad. Det finns i det här fallet två space-tecken innan den där, fyra space-tecken innan den där och så vidare och så vidare. Det där är ju en text, va? Om jag markerar det där så är det ju en text. Det är en text som innehåller tecknen radbrytning, space, space. Och text är ju någonting som man kallar textnoder. Och det gör att den här modellen ser egentligen ut på det här sättet. Alltså HTML har 1, 2, 3, 4, 5 barn. Där det första är den där meningslösa texten. Sen kommer head. Och sen kommer det mellan head och body
där på något sätt, där head slutar, nu vet jag att, ja, där head slutar och innan body så är det också en textnod. Sen kommer body och sen är det en textnod för att man har tryckt enter i slutet på filen. Jag har bara förkortat dem. Det är textnoder, precis som alla andra textnoder. Det är bara det att de är väldigt meningslösa. Det finns ett företag i webbläsarhistorien som klassiskt har lite fått storhetsvansinne ibland och gått sin egen väg med saker och ting. Vad tänker jag på för tillverkare då? Safari, ja men då är det lite för modern. De håller på så nu. Ja, men förr var det Microsoft, va? Och när ingenjörerna på Microsoft tittar på det här så reagerar de säkert på samma sätt som säkert vi också gör. Rent instinktivt bara, amen herregud. De här är det ju överhuvudtaget ingen som är intresserad av. Vi kommer alltså totalt meningslösa. De vi vill åt är ju de här som faktiskt har någon form av betydelse. Ja, vad gjorde Microsoft då? De sa, nej men vi stryker dem. Vi ser till att de där inte finns, så att i Internet Explorer minsann så tar vi bort de där onödiga noderna. Vad tror ni standarden säger? Ja, den säger ju att de här noderna ska finnas, för det är så det fungerar och det är det som standarden säger. Så Firefox och de andra webbläsartillverkarna, de implementerar enligt standarden. Okej. Vad tror ni händer när ni som utvecklare frågar hur många barn HTML elementet har? I Microsoft eller i Internet Explorer så säger den 2 barn och i de andra webbläsarna så säger den 5 barn. Lycka till! Då sitter ju ni där som utvecklare och ska skriva kod som ska fungera lika bra i alla webbläsare och så helt plötsligt så kan de inte ens räkna hur många barn de har. Och det får ni ta hand om. Så då behövde man hela tiden skriva kod här som tog det här i hänsyn. Och hela tiden liksom filtrerade bort sådana här noder och så till att det alltid blev rätt. Liksom. Och gjorde vissa test och vissa antaganden och sådär. Det var inget kul. Microsoft har ju sedan länge vänt skutan och gör schyssta grejer. Så att jag tror att börjar vi titta Internet Explorer 5-ish. 6 så är ju det här åtgärdat. Så att det är i praktiken inget problem idag. Men det bara visar på hur det var tidigare. Idag är det så här att de här noderna får vi ta hänsyn till. Men dock så har API uppdaterats. Så att numera finns det funktioner som vi kan anropa. Så vi kan anropa en funktion eller använda vissa arrayer när vi vill göra en sak. Och en annan funktion när vi vill göra andra. Så vi kan särskilja på det där. Det kommer jag visa. Jag vill bara trycka på att det här är ett problem som, eller det här gör att ganska mycket buggar och sådär kan uppkomma och man kan se lite konstiga fix ibland. Ni kommer säkert att börja läsa annans kod och så kommer, men varför kollar de om det är tomma textnoder? Och, alltså, då här rör det till det här att man fortfarande kanske har den vanan även om API:erna är så uppdaterade så att man kan slippa det där idag. Om vi tittar då, nu har jag ju ett antal, jag har redan skvallrat här om att det finns ett antal nodtyper då. Jag har försökt illustrera de här med färger. De gula då, det är det man kallar elementnoder. Alltså det är rena HTML-element om ni tittar i kod. Image, A, H, A, P, H1, Body, Head. Alla de här elementen, HTML-elementen ni brukar skriva. Det finns en egenskap man kan nyttja som heter Node Value där man kan få ut vad de här har för sånt här numeriskt värde här borta. Så att man kan göra tester. Man kan testa, är den etta det här objektet vi har fått tag i? Är det nummer 1? Ja, men då vet vi att det är ett element. Är det en textnod så är det en 3 och så vidare. Idag är det praktiken så behöver man kanske inte använda det där jättemycket längre. Det finns massvis med sådana här olika noder inbyggda. Det finns kommentarer, så att lägger ni in HTML-kommentarer till exempel så kan ni också komma åt dem i JavaScript och modifiera dem. Ja, jag vet inte. Det är ju inte varje dag man gör det direkt. Dokumentet har sin egen nodtyp och det finns lite andra
Vi kommer väl lite att beröra det, men man kan skapa egna dokument också. Någon skrev här när jag frågade också om man saknar någonting på högersidan som inte finns på vänstersidan, och det var säkert någon av er som tänkte också. Attribut. För här har jag en massa attribut på den här sidan. Vi har href på A-taggen, vi har source på image-taggen och så vidare. De syns ju inte här. Nej, det gör de inte. Men de ingår i de här objekten. Så att får vi en referens till ett av p-taggarna till exempel, eller den här kanske bättre då image-taggen, då får vi också tillgång till image-taggens alla attribut som finns satta, klasser och idén och allt vad det kan vara. Så det kommer vi åt via det objektet. Det finns inkapslat i objektet. Mm. Ha den här bilden lite på, ja, mentalt framför er när ni börjar koda nu. Att det vi kommer att jobba jättemycket med i den här kursen, det är att modifiera här. Kanske ta bort den här biten. Skapa några nya sådana här noder någon annanstans. Skjuta in de noderna där det har funnits noder tidigare. Det är egentligen den stora grejen med att skapa det här som är en gång i tiden, om vi går tillbaka ett antal år, så kallar man det här dynamisk HTML. DHTML är det kanske någon som känner igen det där gamla uttrycket. Men det var just det här att man kunde dynamiskt påverka HTML-koden. Och funderar vi lite på vad liksom alla webbapplikationer, vi tar Slack till exempel, om man har Slack framför sig. Vad är det som händer där hela tiden? Jo, det är bara en massa domanipulation för att uppdatera vyer hela tiden. När någon skriver någonting i chatten, ja, vad är det som händer? Jo, det läggs till någon form av chattmeddelande som skjuts in i domen och då visas det för användaren. Och så scrollar allting annat bort beroende på hur man har skrivit sina CSS. För det är egentligen bara det som styr det sen. Så är det CSS som styr hur saker och ting presenteras. Ska det, ja, ni vet säkert overflow och allt vad som finns för liksom CSS-egenskaper för att styra presentationen på sådana saker. Nu ser jag att Mark skriver någonting här. Då dyker upp en liten sån här preview under att nu håller Mark på och skriver. Ja, samma sak. Bara en sån här nod som skjuts in eller tas bort. Alternativ som alltid finns där. Och så är det bara en CSS som har display none eller display block eller inline eller vad man vill ha för att den ska synas. Så domanipulation är liksom det som gör att våra gränssnitt på något sätt får liv nu då. Och då ser ni också att det blir ganska centralt för att kunna börja göra riktiga saker. Riktigt kul saker i webbläsaren. Bygga applikationer. Vad exakt menar jag med en nod? Ja, med en nod så alltså man kallar det här noder helt enkelt i den här strukturen. Så när jag säger nod så menar jag nog, jag kanske är lite slarvig och det finns säkert en fin akademisk modell om man vill skilja på nod och ett element. Jag skulle väl säga att i det här fallet så är noder och element i princip samma sak. Vi säger ju när vi pratar HTML så säger vi att det där är ett H1-element. Det är ett HTML-element, H1-element. Men det är en nod i den här trädstrukturen. Så noden i trädstrukturen är ett element. Ni kan nog se dem där som hyfsat ekvivalenta. Okej då. Då går vi. Alltså det första vi vill göra nu det är att kunna navigera oss runt i det här. Ni vet när ni började skriva CSS så tror jag att det första ni började med, eller jag brukar i alla fall börja den enda, jag vet inte hur Rune gjorde, men så börjar jag berätta hur man kan välja ut saker och ting som man vill påverka. Selektorerna i CSS. Va? Alltså okej, ska vi påverka A-taggar, ja då skriver vi den här selektorn A. Så väljer vi alla A-taggar och sen så kan vi påverka, eller A-element, så kan vi påverka alla A-element. Samma sak ska vi göra här nu, va? Om vi vill påverka någonting på en sida så måste vi kunna välja det vi vill påverka. Om vi vill lyfta ut den här, ta bort liksom den där p-taggen, föräldern och med den alla dess barn. Vi vill bara radera det där från sidan av någon anledning. Användaren kanske har klick på en stängknapp så ska den bara ta bort den. Hur gör vi det då? Jo, då måste vi välja ut det där p-elementet också på något sätt.
Hur hade ni gjort i CSS i det fallet? Tagit bort det, ja, men hur väljer ni ut vad ni ska ta bort? Kan ni bara skriva P, display none? Ja, precis. Ni behöver ett ID kanske, så att det finns ett ID satt på den där P-taggen. Kanske en klass satt på den P-taggen på allt som ska tas bort. På något sätt behöver vi ha någon möjlighet att komma åt det. Ni skulle kunna med CSS också, tror jag, hämta body-elementet, ta dess andra barn eller något sånt där. Det går ju att göra lite beräkningar med CSS för att ta det andra och sådär. Lite bökigt, men hade den haft ett ID så hade det varit enkelt, för då hade ni bara satt hash och sen så ID på elementet och sen display namn och så hade det varit färdigt. Samma sak måste vi göra med JavaScript. Så vi behöver på något sätt kunna navigera igenom här. Då har man något som man kallar travestering, att man travesterar domen. Att man kan säga att se det som att har vi fått tag i något här, vi har hamnat här. Där fanns det ett ID, eller det är en body, så vi kan unikt välja ut bodyn. Har vi fått referensen till bodyn, så kan vi sedan så här hålla på och springa runt här bland alla noder. Så länge det finns liksom någon form av connection mellan noderna så kan vi hoppa runt mellan dem. Det är det man brukar kalla travestering. Om vi tittar här då på ett exempel eller på vad man kan göra med det där. Så kan ni se, här har vi noderna eller elementen. Här har vi vår föräldernod här uppe. Så när ni har en nod som ni vet har barn någonstans, så kan ni använda de här egenskaperna. First child. Tänk på att det här är egenskaper, så ni skriver punkt first child. Det är ingen funktion, så ni ska inte ha funktionsanrop. Utan ni tar en nod, punkt first child, punkt. Då har ni fått det där barnet, punkt. Och sen kan ni gå vidare. Här ser ni att det finns något som heter next sibling och så vidare. Eller next element sibling. Så att genom de här så kan man alltså gå runt och navigera runt då i domen. Tittar vi återigen på vår parent node här uppe, så ser vi att den har vissa saker då. Bland annat så konstaterade vi ju ganska fort att en nod kunde ha flera barn i en array. Och det är nästan sant. Jag har försökt illustrera det med en array här, och har den här noden nu tre barn, så kommer man åt dem genom två stycken egenskaper, antingen child nodes eller children. Varför har vi två? Kan man inte bara klara sig med en? Men här kommer ju det här in med Microsoft en gång i tiden. Tittar vi på den översta, om vi skulle skriva vår node.child nodes, då får vi alla child nodes, även de här textnoderna som fanns, de här tomma textnoderna. Eller ja, textnoderna ska jag säga, för de behöver inte vara tomma, men vi får alla noder. Skriver vi punkt children så får vi bara de som är av typen elementnoder. Så vi får inte massa textnoder där. I praktiken skulle jag vilja säga, ni använder i princip alltid children. Den gör vad ni vill att den ska göra. Samma sak sen om vi är på en sån här, vi är på den här noden. Och så vet vi att den här syskonnoder, alltså den har noder som ligger på samma nivå. Tänk er en lista, är det klassiska exemplet. Ni har listelement. Alla listelementen är children. UL-elementet till exempel är ju parent. Och i listan ligger det troligtvis länkar kanske. De är då children till respektive listelement. Är ni på en sån här ett syskon, så kan ni alltid skriva next element sibling och previous element sibling. Så då kan ni gå åt sidan bland syskonen. Så ska ni loopa igenom till exempel listelement då, så skulle man kunna tänka sig att ni kan köra första listelementets next sibling, next sibling, next sibling ända tills det inte finns en next sibling och ni får undefined tillbaka. Eller andra hållet då. Eller så nyttjar man children arrayen, kanske ännu mer naturligt. Array ska jag inte säga, det är inte en array, jag kommer till det. Ni kan alltid gå uppåt också genom att bara anropa parent node. Där behöver vi ju inget parent element node, för att en parent node är alltid en element node. Textnoder kan inte ha barn, utan de är liksom sista utposten. Parent node kommer ni alltid uppåt med, men för att gå neråt så får ni då välja om ni vill köra first child eller first element child, och då skulle jag återigen rekommendera
den sista där, Element Child. För ni vill bara komma åt och jobba med element helt enkelt. Frågor på det? Jag sa här att det är lite fult för jag kallade det där en array. Children. Nej, nu hoppar jag förväg här. Nej, okej då. Jag kommer till det, jag får ta det i ordning. Jag trodde den kom där. Återkommer till att det inte är en array. Någon sa att det hade varit lätt att man hade ett ID. Så hade man kommit åt de här noderna istället. Och på samma sätt som vi kan i CSS så kan vi komma åt noder med ID:n även i JavaScript. Och det är ofta där man börjar. På något sätt man vill ha en startpunkt. Och då vill man komma åt något med ett ID. Då vill jag bara nämna de här tre. Det här är funktioner. Eller metoder som vi har på våra noder. Eller på dokumentet för den delen eftersom det också är en nod. GetElementById, GetElementsByTagName och GetElementsByClassName. De är, det är V3C-funktioner. Det hör man på att de har väldigt långa och tydliga namn. V3C har alltid varit väldigt duktiga på att skriva långa tydliga namn. Till mångas förtret för det blir mycket att skriva hela tiden. Microsoft och deras API som de har tagit fram parallellt i början, de var mycket enklare och kortare och smidigare att arbeta med. Men jag kommer i princip uteslutande att prata om V3Cs API för det är de som ändå seriöst nu används på ett bra sätt. Man hör vad de gör, va? Get element by ID. Ni kan nästan gissa vad man gör. Jo, man skickar in en sträng med det ID som man vill komma åt på sidan. Det elementet man vill komma åt. Hur många element returnerar den där funktionen? Bara en. Och det kan man ju komma på flera olika sätt. Det första sättet skulle kunna vara att den heter getElement och ingenting annat. Det andra sättet är hur många ID:n kan ni ha på en sida som är samma? Ett. De måste vara unika så den får bara returnera ett. Vad händer om ni har flera då? I CSS kan det funka hyfsat ändå. Här gör det ju inte det. Här får ni bara tillbaka ett. Så minns jag inte om det är det första eller det sista. Jag tror att det är det... Någon sa sista nu, men jag tror att det är det första faktiskt. Jag har för mig. Ni ska inte, kort och gott, ni ska inte ha flera ID:n som är inte är unika på sidan. Eller som är som inte är unika på sidan. Just det. Get elements by tag name. Vad tror ni att man får för någonting? Vad kan man använda den på? Alla p-taggar till exempel. Ja, då får man ut alla p-taggar. Om man skriver ett p inom en sträng på den sidan så får man ut alla p-taggarna. Hur många får man tillbaka? Alla, ja, flera. Noll eller flera. Elements. Där har vi det. Och... ja, det kan ju givetvis finnas fler p-taggar till exempel på en sida. Vi får tillbaka inte ett nodelement, vi får tillbaka en lista av noder. Det jag slarvigt kallade array tidigare, men vi kommer att se att det inte riktigt är sant. Get elements by class name, samma sak, då ger den oss på klassen. Alltså om vi sätter en klass kopplat till vårt element så kan vi få tillbaka alla som har den klassen. Okej, nu har ni lärt er det, då kan ni glömma det. De här är jättebra att känna till. Och anledningen till att jag ska säga att de är bra att känna till och framförallt den här GetElementById, det är för att den används något vansinnigt mycket och har använts jättemycket. Alltså för domen så är det som var är för JavaScript eller var för JavaScript kan man säga. Så man behöver använda den och den används jättemycket. Det finns vissa problem med den. Gissa hur många gånger jag har skrivit ett versalt D när jag har använt den där. Och sen suttit och svurit över att ingenting fungerar. Och det är nog fler med mig som har gjort det. Vissa som har skrivit säkert get elements by ID funkar inte heller. Ja. Jag skulle vilja hävda att ni behöver inte känna till dem. Jo, ni behöver känna till dem, men ni behöver inte kunna dem. Känna till dem i den bemärkelsen att de fortfarande används jättemycket. Inte känna till dem i den bemärkelsen att vi har ett mycket, mycket bättre API som kom för, jag vet inte, 10 år sedan eller någonting nu. Jag tycker att det var alldeles nyss. Ni tycker att det var alldeles jättelänge sedan. Men
Det här API:et i alla fall, Selectors API:et, är jättesmidigt, och det är jättesmidigt speciellt om man kan sina CSS-selektorer, vilket ni kan eftersom ni har tränat på dem där. För då kan ni faktiskt skriva CSS-selektorer direkt istället för att slippa komma ihåg massa olika funktionsanrop. Ni behöver kunna två funktioner i huvudet. Query Selector och Query Selector All. Där Query Selector använder man om man vill få ut ett element, och Query Selector All använder man om man vill få ut flera element. Simple as that. Ni ser några exempel här. Och kom ihåg, document är ett element i domen. Det är översta elementet, va? Så då kan vi skriva document.querySelector. Det betyder att vi söker i hela trädstrukturen när vi skriver document som första. Så sök i hela trädstrukturen efter, i det här fallet, id main. Okej, vi har en container eller en kanske det är en main tag som också har idet main. Jag vet inte varför man skulle vilja göra så, men det kanske vi har gjort. Och så vill vi komma åt den, och då gör vi det på det där sättet. Vill vi ha alla p-taggar, query selector all, och så skickar man in p-taggen. Sådär. Vill vi ha, i det här fallet, alla p-taggar med klassen tag, så skriver vi p.tag. Känner igen det här från CSS. Okej, kontrollfråga nu då. Vad händer om vi sätter ett mellanslag efter p1? Blir det samma sak? Och vad är skillnaden? Ja, den där ger oss alla p-taggar som har class satt tag. Gör vi ett mellanslag så hämtar den alla taggar eller element som har klass satt till tag och befinner sig inuti en p-tag. Va? Det är ganska stor skillnad. Skitsaksamma, vi ska inte lära oss CSS. Men här i strängen så kan ni, ja, men ni kan skriva precis som ni är vana vid i CSS. Ni kan använda sådana här liksom för att få ut och filtrera på attribut. Och det går att göra jättemycket där. Så kan ni CSS-selektorerna så är det bara applicerat direkt på här. Och det gör ju också att när man ska leta referenser, hur kommer jag nu åt det där specifika, så kan ni leta i CSS-referenserna för att få reda på det där också. Är det någon som har varit med länge som kan tala om vad V3C fick den här idén ifrån, tror ni? Eller vad man kan misstänka att V3C fick den där idén ifrån? Är det någon som har skrivit sån här kod en gång i tiden? Var det inte så man gjorde? jQuery, just det. Jag tror man skrev något sånt där, va? Det här var ju en av de absolut liksom heta grejerna med att använda jQuery, att man kunde skriva CSS-selektorer direkt i jQuery. Sen fanns det andra fördelar också med jQuery, men man kan säga att V3C har ju tittat ganska mycket på hur, vad gjorde jQuery populärt, vad var de bra bitarna, och så har man lyft in dem i, allt eftersom lyft in dem i de officiella standarderna. Selectors API:et kommer vi att arbeta jättemycket med. Räknar den även sluttaggarna? Pierre ställer en bra fråga här. Räknar den även sluttaggarna? Det vi måste tänka på är att det här med taggar är egentligen bara ett sätt att markera upp element på. Vi säger ju så här, starttagg, sluttagg. Men tittar man på vad starttagg tillsammans med sluttagg och dess innehåll är, så kallar man ju det där ett element. På något sätt. Så att starttagg plus sluttagg är elementet. Det gör att i den här HTML-representationen av det där p-elementet är sådär, va? Så att ett element, man räknar inte taggar, man räknar element. Starttagg plus sluttagg, alltid tillsammans. De splittas inte. Skriver ni något fel i webbläsaren? Vad ska vi hitta på? Ni nästlar någonting fel. Säg att ni skriver så här. Ahref. Och så någonting där. Och sen så avslutar ni p-taggen. Och så avslutar ni a-taggen. Det här såg inte helt rätt ut, va? Alltså att vi har nästlat det fel. Då kommer ju webbläsaren här att behöva göra en massa antaganden. Och se att ni har skrivit skitkod, så vi måste rätta det här.
Då kan det ju bli som så att den kanske skapar två p-noder här för att reda ut det här, så att den på något sätt jag vet inte, det var ingen bra exempel, inser jag nu. Men ni kommer kunna hamna. Jo, jag gjorde en grej förresten igår. Det var bra. Jag gjorde så här. Ska vi se om ni tycker om det då. Det här har jag haft, ska jag säga också, som exempel på den här föreläsningen i 4 år. Det är inte någon som har sagt något. Nej. Har jag ingen... Kan jag... Har ingen bättre slide. Stopp. Där. Kan jag rita. Grön var bra, va? Det blev att få plats och så hade jag massa sådana där. Vad är fel här? Nej, ser det var inte så läkla lätt. Jag satt ett tag också. Det är LIO A som är på fel plats. Nej, LIO A är inte på fel plats. A ligger inuti LIO, det är helt okej. Nej, ni får lite stund. Jag har ju lite gott om tid på mig nu eftersom jag har splittat den här föreläsningen. Rätt skönt. Ingen på distans. Freja skriver. Mark skriver. Har jag glömt att stänga något? Nej, i så fall var det inte meningen. Ja, då fick vi rätt både på campus och på distans samtidigt. Man får inte lägga UL inuti en P. Nej, det får man inte. Så osorterade listor får inte ligga inuti paragrafer, de ska ligga utanför paragrafer. De får ju ligga inuti en main eller en article eller en div eller något, men får inte ligga inuti en p-tag. Det har jag haft som exempel, det är ingen tänkt på, inte jag heller. Problemet är, vet du vad den gör, webbläsaren? Då gör den så här. För den inser ju att jag är inte så smart på det här, så den får ju rätta mig. Och rättningen blir det där. Varför kom den upp? Nej. Ja. Och där försvann. Ja. Ni såg va? Alltså ja, om jag bara ritar noderna så blev det så här i trädet istället. Aj. Nu är jag trött. Nu ska vi rita det ordentligt. P. U. L. P. L-I. Oj, den blev inte rak. Likadana så. Så att jag hade i min kod egentligen då tänkt mig att UL skulle vara barn till P. Men jag fick istället 3 barn, varav 2 stycken var P-taggar. Och det där kan ju göra, alltså tittar man på sin HTML-kod och sen så tittar man när man jobbar i JavaScripten så stämmer det inte. Då blir ju räddningen egentligen att man går in i webbläsaren och så inspekterar man elementen och så tittar man där i. För inspektorn när ni går in i webbläsaren, den visar alltid det som webbläsaren har tolkat och just nu visar på skärmen. Källkoden som ni har skrivit, och samma sak om ni tar view source i webbläsaren, det är bara det som ni har skickat in till webbläsaren och bett den tolka. Så det behöver inte stämma med hur den faktiskt tolkade sen. Vad vill jag komma med det här? Jo, det här med starttaggar och sluttaggar. Den kan inte dela upp det. Den kan inte liksom bara säga då. För egentligen då kanske vad som hade varit rätt i det här fallet. Amen. Jag kan ju göra så. Det kanske hade varit att man hade haft en starttagg och inuti den hade det varit en UL. Och sen hade den haft sina listelement. Och sen hade den också haft någon form av slut p-tagg som hängde på efter UL, eller jag vet inte hur jag skulle få ihop det där. Men nej, så gör den inte, utan den bryr sig bara om elementen är hela element som hänger ihop. Och det är alltid välordnat. Man kan inte nästa det här fel som utvecklare och få någon cirkulärt beroende här. Det går inte, det måste vara en trädstruktur. Webbläsaren gör om det till en trädstruktur om ni har sabbat det på er sida, så att säga. Så det kan ni vara säkra på.
Selectus API:et. Jag vill gå igenom den här också innan vi tar rast. Nordlistan. Det var ju som jag sa då att det ni får tillbaks från Selectus API:et all här, det är det man kallar nordlista. Ni skulle i princip, och jag säger ibland slarvigt array, att man får tillbaka en array av noder, men det är det inte, det är en nordlista. Och det är lite viktigt. Tittar man så är nordlistans prototyp är inte samma sak som arrayens prototyp. Alltså de delar inte prototypobjekt. Det gör att saker som ni har på en array behöver inte finnas på en nordlista, och saker som finns på en nordlista behöver inte finnas på en array. Nu visar det sig att båda de här till exempel har punkt length, så ni kan få reda på längden av listan, hur många element som finns i. Ni kan pusha, tror jag. Ni kan poppa, har jag för mig. Ja, men det tror jag man kan. Ni kan använda några sådana här brackets för att komma åt ett specifikt index. Kan i princip jobba med det som om det vore en array. Problemet kommer när ni skriver punkt for each. Då kommer ni bara säga nej, for each finns inte på nordlistor. Map, for each, de här nya iteratormetoderna finns inte på nordlistan. Vilket är ganska irriterande, för de vill man använda, för de är så smidiga och kunna snabbt loopa igenom någonting. Jaha, måste man använda forloopa då? Eller? Ja, det kan man ju göra om man vill. Men tycker man inte forlooparna är tillräckligt häftiga eller roliga eller lätta att jobba med, så finns det ju trick man kan ta och använda sig av. Och JavaScript är ju lite finurligt i det sätt, på det sättet att man kan låna lite saker av varandra och sådär. Det är inte så noga. Det är det andra språk nämligen. Men här är det inte så noga. Man kan låna. Om det funkar så funkar det. Till exempel så skulle man kunna tänka sig att göra den här. Det är ett anti-pattern. Ett anti-pattern, det är egentligen någonting ni ska inte göra så här. Man kan göra så här. Det är väldigt smidigt, men ni ska inte göra så. Nodelist.prototype.foreach. Alltså vi talar om att vi skapar oss en foreach-metod på nodlistans prototyp. Och så tilldelar vi den arrayens prototyps foreach-loop. Så vi bara talar om helt enkelt att har vi ingen sån metod, så lånar vi väl den direkt av bara anropa arrayens funktion istället. Använd grannens verktyg, det var bra. Om man vill. Problemet med det där då, vad är det? Varför är det ett anti-pattern? Det kan vara lite svårt att greppa så här. Alltså, för det första så kan det ju vara som så att förhoppningsvis framöver så implementerar VTC for each i nodlistan. Men den for each kanske behöver implementeras på ett lite annat sätt för att bli effektivare till exempel, för att inte ta för mycket resurser. Om vi gör så här i alla våra program, då betyder det att då ignorerar vi den som redan fanns och så tar vi in den från arrayn istället och använder den oeffektiva, även trots att det finns en inbyggd. Visst, det kan man komma runt genom att testa. Om det finns en inbyggd så gör man inte det här. Det skulle man kunna tänka sig. Men rent allmänt så måste man tänka lite på alla andra som kanske skriver program i samma applikation. Kanske flera utvecklare, kanske delade resurser och så vidare. Helt plötsligt så gör vi så här, så förändrar vi nodlistans prototyp för allt som körs samtidigt i den här webbläsarinstansen eller den här sessionen. Och det är alltid farligt. På samma sätt som ni inte ska lägga grejer på det här window-objektet, för det blir liksom tillgängligt för alla, så bör man inte göra den typen av förändringar som påverkar också resten av dem som skriver i det här programmet just. Nej, så även om den är smidig, undvik denna. Då finns det två sätt kvar att göra det här på. Och jag skulle rekommendera mittensättet, att man lånar metoder. För det går nämligen också att göra. Om det där var på något sätt stjäla metoden, så är väl det här då att låna istället. Syntaxen är lite knepigare. Ni kommer kanske ihåg att vi har nog nämnt i alla fall det här med call och apply. Och ni har kanske använt det i viss utsträckning på någon labb och sådär. Vad vi talar om här är att ta arrayens prototypmetod for each och anropa den. Punkt call. Okej, så vi tar den här metoden så anropar vi den. Fast vi anropar den i kontexten av vår nodlista. Så vi skickar med som första parameter, skickar vi med nodlistan. Och sen skickar vi iteratorfunktionen som kommer att köras. För det är första argumentet, eller det är argumentet till for each, det är ju den här iteratorfunktionen man skickar in till for each. Så den skickar vi. Ja, det kan vara en arrow function om ni vill det, eller bara en anonym funktion på det där sättet.
Ja, just det har jag ju två exempel. Jag har en arrow function där nere också. Lite bökiga syntax. Men nu har vi inte påverkat något. Vi har inte förändrat något. Vi har bara lånat in den tillfälligt för att göra den här operationen. Så det här är definitivt den mest rekommenderade lösningen på det här problemet. Till dess att kanske nodlistan får en for each. Vi kan också, om vi vill, göra om nodlistan till en array. Kanske inte det snyggaste, men tar vi och anropar slice från array och skickar in vår nod så får vi en array tillbaka av de här noderna. Ja, jag vet inte. Mats, han sitter nog vrides på sig där inne i kontrollrummet nu. För det där är väl, det är också tveksamt. Alltså det är mycket möjligt att vi har saker på nodlistan som inte ryms inom typen array. Då kommer ju det att förstöras så småningom också. Så att, nej, det bästa är nog mitten. Låna, även om syntaxen är lite knölig tyvärr. Men det är ganska schysst. Man kan låna, det kan man inte göra alla andra språk. Eller alla språk. Det går säkert att göra i vissa språk, men inte precis det där sättet. Jaha, hörde ni. 15 minuters rast tänkte jag vi klä. Nej. Mats, nu får du byta. 10 minuters rast, jag pratade på. Så 10 minuters rast, sen ska vi bara kika på lite nyheter också strax. Då säger vi välkomna tillbaka efter rasten. Jag har precis dratt en historia om att Mats, han sitter där inne och live-googlar för att kunna rätta mig hela tiden. Och det har han gjort nu också. Och då har han live-googlat så till den milda grad att han har upptäckt att det har ju faktiskt hänt en del sedan förra året. Och det som har hänt det är att numera så finns det stöd i vissa webbläsare för det här med iteratorfunktioner direkt på nodlistorna. Så tittar vi på, hittar vi någon referens här på Mozilla Dev så finns det då NodeList Prototype for Each till exempel. Och då antar jag att det finns, for each finns i alla fall. Jag vet inte hur det är med Map och så vidare, de andra iteratorfunktionerna får ni leta själva. Men om de har implementerat stöd för den här så tycker jag det vore bra att ha stöd för de andra med. Då funkar den precis som for each som ni är vana vid på Arrayer. Kompabiliteten, Chrome 51, det är ju något år sedan. Firefox 50, ja, i november, ja, för exakt ett år sedan. IE såklart ingen support, men det behöver inte bry sig om. Och Safari 10, där får man kanske kolla lite hur det ser ut på Safari för telefon och sådär. Men skitsamma, vi vill inte bry oss. I den här kursen så kan vi bara glatt utgå ifrån att vi kan använda ForEach även på nodlistorna. Och jag kommer ju garanterat om jag har gamla exempel. Så har jag gjort och extendat med call. Men i alla nya exempel jag spelar in nu kan jag bara glatt köra for each. Så att det kan ni vara beredda på i alla fall. Sådär. Då ska vi se. Nu har vi gått igenom hur man kan travestera, gå igenom, hitta element, välja ut element och så vidare. Börjar vi titta på hur man kan manipulera då den här domen. Hur kan vi ta bort saker, lägga till saker, ja, kopiera sådana här domnoder till exempel. De här kommer jag gå igenom lite snabbt, de är rätt tråkiga. Det får man sitta och jobba med sen lite. Den viktigaste som vi kommer använda hela tiden är den här. Append child. Append child, lägg till barn. Man hör på ordet vad det gör, va? Man lägger till ett barn i listan av barn. Det betyder att om en p-element har 8 barn så kommer man när man kör append child lägga till ytterligare ett barn. Så den får ett 9:e och den hamnar alltså sist i listan också ska man veta. Den läggs inte till först eller i mitten eller slumpvis, den läggs till sist i arrayen. Väldigt logiskt. Insert before, då tar man en nod och så tar man en referens till någon nod som man vill lägga till någonting före och sen anropar man insert before på den här noden som man vill skjuta in det före då. Jag har lite exempel där jag gör de här i den här första övningsuppgiften som finns. Så att ni kan titta på det när jag visar dem här. Ni behöver inte kunna mycket mer just nu än att man lägger till före
en annan nord. Medan append lägger till det som sista barnnod. Vi kan byta ut en nod, så har vi en gammal nod vi vill byta ut mot en ny, så kan man göra med replace node, replace child. Kan ta bort en nod med remove child, och vi kan klona en nod med clone node. Den där blir lite intressant, den kommer vi börja titta på lite. Alltså vi kan ha en uppsättning av noder, och så kan vi ta en hel kopia på den här uppsättningen av noder och trycka in den i vårt dokument. Ni ser att det står en boolean där. Och den där boolean, den indikerar om det ska göras en djupkopiering eller en så kallad shallow copying. Alltså bara ta den första elementet, eller vi ska ta alla elementets, vad heter det? Inte barn, utan det heter ättlingar, arvingar. Arvingar heter det. Så alla, hela trädet under det här elementet. Kommer ni ihåg att ni fick ju jobba lite med att klona eller kopiera arrayer, va? Och det var ju ganska enkelt att kopiera en array. Man gjorde någon slice-metod, så fick man en kopia på arrayen. Fast vi insåg ju också att det hade varit bra om den hade hetat clone eller någonting annat, att man alltså haft ett bättre namn för den. Här har vi ju för det första den möjligheten. Men problemet med att göra slice på en array, och det har vi tagit upp lite eller i alla fall nämnt, det är att om den här arrayen innehåller objekt som också är referenstyper, så får vi ingen kopia på referenstyperna. Vi får bara kopia på referenstypens eller på referensen som ligger i arrayen. Så vi får ju alltså i det fallet, om vi har en array så här, som innehåller referenser till tre stycken objekt. Och så gör vi en slice på den där för att göra en kopia av den. Ja, då får vi en ny array med kopia på de här tre referenserna. Men de pekar ju fortfarande på samma objekt. Det betyder att det där är en shallow copy. Alltså det kopierade bara arrayen, men kopierade inte referenserna inuti arrayen. Med clone node så kan man göra precis det här vi vill, fast på då elementen. Alltså att man talar om med true här att vi vill göra en total kopia på det här. Då får man med sig alla elements och skapa nya element utifrån det där. Kan vara smidigt. Vi kommer att titta lite på den strax, hur vi kan använda den eller nyttja den. Men vi behöver ju också kunna skapa oss nya. Vi kan inte bara flytta runt det som redan finns på sidan. Vi behöver skapa element också. Och det gör vi genom att nyttja två stycken metoder. Create element eller create text node. Här hör vi vad de gör, va? Create element, det skapar ett sånt här element, ett p-tag, h-tag eller någonting. Create text node, det skapar oss en ny text. Helt enkelt. Tar vi ett exempel. Vi skapar en new tag och en new text, kallar jag dem. Bara två variabler. Första fallet kör vi document.createElement. CreateElement finns på dokumentet, så att vi bara skriver document.createElement. Och så skickar vi in strängen vad vi vill skapa för element, och i det här fallet är det ett p-element. Här kan vi inte skicka in ett pa med mellanslag eller något sånt där och tro att vi får tillbaka en massa olika element eller en hel struktur. Vi kan bara skapa ett element med create element. Heter inte elements, create element. Samma sak med textnoden. Vi skickar in en sträng och då får vi en textnod som representerar den där strängen. Sen kan vi kasta in dem. I det här fallet så tar vi new tag som är vår p-tag, punkt append child, och så kastar vi in vår textnod. Här betyder helt enkelt, ta textnoden och lägg den inuti p-elementet. Så har vi vårt p-element nu och går runt med det i koden, så hänger textnoden med. Så efter det där kan vi glömma textnoden. Vi kan skicka vidare det här new tag till en annan funktion. Och då är hela det elementet och dess children följer med, och i det här fallet textnoden också. Och då ser ni att vad jag gör sen är att jag gör en query selector. Jag letar upp den här main. Kanske innehållet på vår sida eller någonting. Jag vet inte vad det är, men någon div-tag eller någonting. Jag letar upp den. Sen skulle jag kunna spara undan den i någon let main equals om jag vill.
Men jag kan ju också bara direkt här köra punkt append child och så lägger jag till p-taggen i main. Här händer det massa grejer nu. När jag kör den där append child så händer det saker i webbläsaren. Det här noden puttas in i domstrukturen och uppdaterar den här domstrukturen med vår nya nod. Och det gör den, har jag fått lära mig igår, alldeles direkt. Så den uppdaterar det där direkt när vi kör det där. Synkront, pangbom. Och sen när vårt program så småningom returnerar här, när vi släpper huvudtråden, när vi är färdiga, då får webbläsaren en möjlighet här att rita om sidan. För här är det lite skillnad. Om ni tänker att det här har varit ett konsolprogram och ni skriver ut någonting i konsolen här på den där raden. Om det här istället var en konsol.log så vet ni att konsol.log kommer den att göra direkt och visa för användaren och sen kommer programmet att fortsätta köra. Så skulle ni pausa programmet här. Vi sätter en liten paus där. Och så var det en konsol.log på den raden innan. Ja, då har den skrivit ut den här i loggen. Och sen fortsätter den exekvera programmet. Men när vi nu jobbar mot renderingen av webbsidan så är det inte som så att det där triggar att sidan bara ritas om magiskt. Utan sidan ritas om först när vi är färdiga och släpper programmet till webbläsaren så att säga. Nu är vi färdiga. Alltså vi returnerar i praktiken. Nu kanske det inte i app.js så kanske det bara är att app.js har kört färdigt. Alltså motsvarande när era program i 021 körde färdigt. Så när vi har kört färdigt vårt program här uppifrån och ner och returnerat, då får webbläsaren möjligheten att komma in och göra en rendering av sidan och rita om sidan. Och då syns era nya objekt som ni har lagt till här. Så ni kan alltså lägga till en massa objekt här och peta in. Och sen när ni är färdiga och returnerat, då ritar sidan om. Och det där låter ju jättelaggigt och jättelångsamt. Nej, det är det inte. Er koden går så ofantligt fort att exekvera och är så liten. Kommer ni att märka. Så att det där märks inte. Man kan se det som att det händer direkt när koden körs. För det går så snabbt. Men det gör inte det riktigt om vi tittar under huven. Kommer jag återkomma till nästa vecka. Ja, det finns lite. Genvägar är ju bra. Jag är inte alls förvånad om de här genvägarna uppfanns av Microsoft en gång i tiden. För Microsoft var ändå, alltså de ville göra livet enkelt för utvecklare, säga vad man vill, men det var ändå målet. Sen blev det så fel så många gånger, men de hade goda intentioner i alla fall. Det finns en shortcut som heter .textcontent. .textcontent kan vi använda på ett element för att sätta en textnod till elementet. Istället för att behöva skapa textnoden och append child till vårt element. Dock så får vi vara lite beredda på att om det här elementet vi kör .textcontent på innehåller en massa element så bara raderas de och ersätts av en text. Så att det här kanske främst lämpar sig till sådana här löv-element som en a-tagg till exempel. Att vi ska ändra texten inuti en a-tagg. A-taggen har ju inte i sig kanske massa element i sig. Om ni inte använder någon i eller någon annan dumhet där i. Men den bör ju inte ha det kanske. Och varför jag sa dumhet är ju för det där styr ni ju med CSS såklart. In och HTML också finns att tillgå. Och vad den gör är att den tar en textsträng där ni har skrivit massa HTML-kod. Och så gör den det här som webbläsaren gör när den tar emot en stor webbsida. Parsar det här. Så gör in och HTML det här åt er. Den parsar igenom hela det här strängen. Och så översätter den det till en domstruktur. Så det betyder att ni kan alltså ta en hel segment av en webbsida, trycka in det med in och HTML och så ut så får ni den här stora strukturen. Det finns problem med den här. Det rör väl främst säkerhet. Det finns alltid, man måste se upp så fort man tar text, ren text och försöker trycka in och skapa programkod eller på något sätt exekverbar kod utav text, så ska man tänka på att där finns en säkerhetslucka. Var kommer texten ifrån? Är det som så att ni som utvecklare har skrivit den här texten högre upp i filen? Ja, då har ni ju full kontroll på vad den där texten innehåller. Då kanske det inte är så farligt. Om den där texten kommer från ett API, Twitters API, att ni får ut en massa noder från Twitters API
Och så trycker ni ut dem. Ja, då tänker man, ja, men Twitter, de är, ja, det är bra folk. De kommer att, inte att göra några dumheter med mig. Men det finns alltid en risk att någon har, och det har ju hänt i verkligheten, det är därför jag tar Twitter exempel, att någon har lyckats injicera skadlig kod till Twitter som sedan Twitter sprider vidare via sina API, och ni får in den här skadliga koden och så börjar den här skadliga koden mina bitcoin på er webbsida, eller era användare när de går in på er sida så börjar den mina bitcoin utan att ni liksom har överhuvudtaget godkänt det där, och era användare får liksom en dålig feeling av er sida. Så att var alltid försiktiga med att skjuta in körbar kod via text på det där sättet. Den är ju så smidig dock. Ja, det är den ju. Men den är lite osäkrare. Den är, sägs det väl, kanske lite långsammare än att skapa det här manuellt. Vi kommer att titta på lite bättre grejer här strax. Attribut pratade vi om tidigare. Man måste kunna sätta attribut, kunna ta bort attribut. Då har vi de här enkla. Get attribute, set attribute och remove attribute. Tänk, ja, vi ser exemplet. Vi skapar oss en image tag. Sen vill vi sätta en source på image-taggen. Då tar vi newTag.setAttributeSource och sätter det till vår bild. I det här fallet picture.svg. Nu vågar jag inte svara på om... Jag har ju faktiskt skrivit kommentaren där. Det kanske jag gjort av en anledning. För här när vi gör det här och sätter det attributet, då kommer det här trigga webbläsaren att börja hämta den här bilden och förbereda bilden för oss. Jag är lite osäker på att den faktiskt gör det här, eller om den gör det först när vi kör pen child och trycker in den här i domen. För det är ju det vi gör här nere. Här trycker vi in den i domen och sen så småningom kommer den att renderas. Och bilden kommer att laddas och den kommer att visas för användaren. Så här är ett sätt att liksom dynamiskt skapa bilder på sidan. Användaren kanske klickar på... Ni har en sån här dropdown med massa månader och så klickar man på månad 8. Boop, så fälls det ner alla bilder från månad 8. Då kan ni alltså lägga till och ladda in dem allt eftersom användaren har klickat på de här. De behöver inte finnas på sidan från början. Så att säga, ni kan göra det med JavaScript på det här sättet. Get attribute, set attribute. Tänk på att den där skriver, heter set. Set, vad gör den? Den lägger inte till, den skriver över, va? Så fanns det tidigare ett attribut som hette, i det här fallet source, så skrivs det över och ersätts med det nya. Ska vi titta på stilen? Nu kommer vi rabbla på lite här. Style sheets och lägga till stilar. Vi kan göra så här. Vi hämtar ut en nod på sidan, vilket som, eller ett element. Vi vet inte vad det är. Vi kan säga att det är en p-tag. Ja, det var det. Se hur den är. På den här noden kan ni skriva, eller trycka punkt style. Då får ni upp alla stilegenskaper som finns kopplat till det här elementet. Så punkt style, punkt color. Och sen kan vi ändra färgen på det här elementet. Jättesmidigt, jättebra. Det där motsvarar i praktiken så där i HTML. Det blir resultatet av det här. Tycker ni om att göra så? Ska ni göra så? Varför inte? Det är jättesmidigt. Ja, men nu börjar vi ju mixa grejer här igen. Nu mixar vi ihop HTML och CSS i någon sorts JavaScript. Eller vi mixar i alla fall upp JavaScript och CSS. Och så har ni någon stackars designer här som har läst ID som ska in och underhålla och ändra färg på den där p-taggen. Och ja, vad ska de göra? Ja, då får de gå in i JavaScript-kod och leta upp den där raden för att ändra den där stackars färgen. Det är väl bättre om de får hålla till i CSS-filerna, va? Och så håller ni till i JavaScript-filerna. Inget bra sätt att göra så där, kommer till ett bättre sätt. Det är inga utvecklare som skapade CSS, känns det som i alla fall. Eller tog fram namnet, jag vet inte, det var väl inte Tim Berners-Lee, det var väl någon annan. Men en utvecklare skulle ju aldrig få för sig att döpa en egenskap till någonting med bindestreck i. Men det fick man för sig i CSS, som ni säkert känner till. Font, bindestreck, size, vad blir det i JavaScript om vi försöker skriva det? Vad blir font minus size, va? Alltså ta variabeln font och dra ifrån variabeln size. Det säger ingenting. Alltså kan det inte heta font size när vi skriver .style här. Det måste heta camelcase istället. Så man har fått översätta alla bindestreck, så har du fått översättas till camelcasing istället. Så det kan vara bra att känna till.
Vissa egenskaper, float till exempel, finns ju som reserverat ord i JavaScript, alltså måste man döpa det till CSS float. Åh, clunky API. Undvik att använda det. Det finns ett fall då ni kan behöva använda det där. Och det är om ni ska göra sådana här saker, att ni ska flytta x- och y-positionen av ett element när man drar med musen. Det måste ni liksom göra dynamiskt och animerat på något sätt så. Då kan man uppdatera elementet style left och elementet style top till exempel för att sätta dess x- och y-värden när användaren drar det här med musen. Det är i princip ett av de enda fall ni ska använda style, tycker jag. Det är inte alla som håller med säkert, men jag tycker det. Och det är för att jag vill att vi försöker fokusera på att strukturera det här. Stilmallar för sig, HTML för sig och JavaScript för sig. Bättre sätt då. Vi måste ju ha en lösning. Jag kan inte bara säga att ni inte får göra saker. Ni måste ju ha någon möjlighet att sätta stilmallar. Ja, men då gör ni så här. Se till att ha en CSS-fil. Och så har ni en klass i CSS-filen i så fall. Sen hämtar ni en nod. Och sen har vi någonting som heter classlist. Som heter API för att komma jobba med just CSS-klasser på våra noder. Vi tar vår klasslista och vi lägger till den här JSChanged. Då läggs CSS-klassen till på elementet. Browsern renderar om och applicerar den här stilmallen som ni hittar i CSS-filen. Och då ser det ut så där istället. Observera dock att den där heter add. Den heter inte set, eller hur? Vad blir skillnaden? Den gör ny. Ja, den lägger till, va? Ni ser här. Det visade sig att den här discovery, den hade redan en whatever-klass satt. Hade vi haft någon set-metod så hade vi tagit bort den klassen och satt vår egen. Och det vill vi inte göra. Vi vill liksom försöka påverka så lite som möjligt. Men i och med att vi kör add så bara läggs den till. Och som ni kanske vet så kan ni ju sätta hur många klasser ni vill. Ja, kanske inte hur många som helst. Men väldigt många klasser på ett och samma element i HTML. Det är helt okej. Okay. Ni kan ha flera klasser samtidigt. Klasslistan har add, remove, toggle och contains. Vad gör toggle? Det är också en sån här grej som jag har känsla av kom från jQuery en gång i tiden. För det användes flitigt i jQuery. Toggle betyder ju toggla, alltså vad heter det på svenska? Switcha, eller vad sa du? Sätta av eller på. Ja, på eller av. På något sätt liksom switcha någonting. Och den fungerar så här att finns det en sån här JSChanged så tas den bort. Finns det ingen så läggs den till. Jättesmidigt när ni gör den här typen av funktionalitet. Kanske att man klickar på någonting så ska någonting hända. Klickar man igen så tas det bort och så animerar man det där med CSS upp och ner. Då kan man använda toggle. Jättepraktisk. Contains ger bara true eller false tillbaka. Alltså finns, innehåller den här klassen det här. Den kanske man inte behöver använda så mycket när man har toggle just. Här ser ni ett jätteenkelt exempel då. På lite HTML-kod. Det är ganska uppenbart vad vi har, va? En div-tag som har klassen post och sen innehåller den UL med listelement och några A-taggar i den. Sen skapar vi några textnoder och ja, alla ser ju direkt när man tittar på det här vad det är. Ja, ja men bra att ni håller med. Gör ni det? Kan ni bara liksom kan ni visualisera HTML-koden framför er när ni bara tittar på det här? Jag tycker det är ganska svårt. Jag tycker det har varit mycket snyggare att titta på den där koden. För det där ser ni direkt. Om ni tittar mellan de här två taggarna. Där ser ni div-taggen, va? Ja, div-taggen innehåller klassen post. Den hade en UL-tagg i sig. Ja, UL får ligga i div. Sen, ja, det är det jag har ändrat. List-element inuti UL-taggen och ett A-element inuti list-elementet. Det är ju det här liksom vi kan. När vi tänker HTML, HTML tog sig fram för att det var så enkelt att läsa och se. Liksom. Problemet är när vi börjar göra med JavaScript nu och skapa alla element så här. Koden kommer att bli så gröt. Alltså ni kommer att ha så här, inte kilometer, men centimeterlånga, decimeterlånga ska jag säga. Decimeterlånga stycken med sån här kod. Och så bara ska man in och debugga i det där. Bara, inget kul. Så där ska vi inte skriva. Då finns det något som heter templates.
Det är ganska smidigt. Ni kan i ert HTML-dokument använda template-elementet eller template-taggen. Om ni skriver template, start- och sluttagg, allting ni skriver där inuti, det skiter webbläsaren i. Den kommer inte att tolka det, den kommer inte att bry sig om och ladda saker och ting som finns där i. Om ni lägger till massa bilder med länkar, den kommer inte att hämta bilderna. Det bara ligger som död kod. Och det kan vi dra lite nytta av då. Så att här har jag skapat en template. Ni kan lägga den i headen eller så lägger ni den i bodyn om ni vill. Den behöver ligga i headen eller bodyn kan jag tycka i alla fall. Om ni lägger den direkt i koden. Sen ser ni här nere vad vi kan göra då. Så istället för att hålla på och skriva all den här koden så kan vi ersätta det då med att vi gör så här. Vi skapar oss en referens till den här templaten. Det gör vi genom query selecten och id. Så vi pekar ut den här post template. Okej, då har vi en referens till templaten. Sen klonar vi den här. Nu finns det två sätt att klona på. Jag måste erkänna att jag kan inte skillnaden 100%. Här kör jag import node. Jag visade tidigare att vi har clone node. Det fanns en skillnad. Jag har fått för mig att den där skillnaden har börjat suddas ut. Det rör lite hur man klonar dokumentfragment och sådana här saker. Kör import node eller clone node. Jag tror det funkar lika bra med vilket som. I det här fallet kanske vi måste ha import node. För jag måste spesa här vad det är vi vill importera. Jag tror inte man kan det med clone node på det sättet. Vi kör import node på den här templatens content. Content.content är det som finns inuti templaten. Vi vill inte klona också template-taggarna. Vi vill klona allting som finns inuti templaten. True, för att vi ville ha inte bara div-taggen här, vi vill ha allting som finns i div-taggen. Så klonen vi har fått nu är i praktiken samma sak som om vi hade skrivit all den här koden. Fast mycket, mycket kortare och smidigare. Sen kan vi bara ta vår body och så lägger vi till klonen till bodyn och så har vi fått ut hela den här templaten och då kommer webbläsaren att triggas, den kommer att aktivera, ladda alla bilder och allting som finns i den här. Templates gör det väldigt, väldigt effektivt att skriva. Så fort ni ska ha lite mer kod så är templates jättesköna att använda istället. Ska ni bara skapa en enskild tagg i en loop till exempel, ja då kanske create element är smidigare. Men om ni ska skapa en set av kod, ja då är templates bra. Och det är ju samma sak om den designer kommer här. Förhoppningsvis om ni har skrivit någorlunda smart kod så kan det sen, vi fixar lite här och så lägger vi till någon p-tagg innan ULen här och så här. Och så kan man bara gå in och ändra i templaten utan att behöva gå in och då lägga till ännu fler create element i texten. De här templatesen finns inbyggda nu sedan några år tillbaka i webbläsarna. Annars, om man vill ha ett helt 100% proof eller som funkar i alla webbläsare så finns det bibliotek som kan göra den här typen av template liksom hantering och sådär. Mustache, underscore, handlebars, pug, ja det finns jättemånga så att det är så fall bara välja någonting. Ni känner igen det här, jag tror Liquid är ju det som används i Jekyll till exempel som är en form av template-motor också så att det finns lite olika sådana här då. Men i JavaScript finns det numera den här väldigt simpla varianten som man kan nyttja sig av. Innan jag ska gå in på det nya då. Så vill jag ändå introducera ett sätt som. Jag säger emot mig själv lite nu ett tag. Och det finns en anledning. Kom ihåg att när jag pratar om det här att vi ska separera JavaScript, HTML och CSS. Så har jag alltid haft förbehållet att det kan finnas fall då det faktiskt är fördel att baka ihop det istället. Vi kommer till ett sånt fall nu. Det går att istället för att ha templaten liggande i HTML-koden så kan man göra en sån här sak. Det är ju nästan en liten omväg men den är en liten effektiv omväg. Det är därför man gör så här. Vi skapar oss ett nytt element, ett template-element. Sen tar vi template-elementets in- och HTML och så observerar bara för att vi gör det smidigt så använder jag de här template-literals. I JavaScript, alltså de här svängda fnuttarna, inte de raka, observera skillnaden. För då kan jag göra radbrytningar. I en template literal kan man göra radbrytningar i koden. Hade jag gjort det här med en sån här vanlig sträng så hade jag inte kunnat göra radbrytningar på det här sättet. Då måste man ha ett slash eller någonting i slutet. Så jag bygger upp min HTML-kod som jag vill ha på det där sättet.
Och sen i det här fallet så klonar jag bara den här templaten. Här ser ni, jag kunde använt import node också, men i det här fallet så kör jag clone node. Och det kommer funka lika bra. Klonar den där och lägger till den till bodyn. Lite annat sätt att göra samma sak på, men nu lägger vi inte templaten i HTML:en. Och det kanske det här jag går emot mig själv lite, va, att nu helt plötsligt har vi HTML-kod blandat in i JavaScripten och jag vill ju ha det separerat. Ja. Och i många fall så kan det vara bra att ha det separerat, men vi kommer till ett fall här nu där det faktiskt finns en poäng att man kanske börjar dela upp det så här, och det är när vi börjar tänka på det här med moduler. Då är det som så här att kom ihåg, den här föreläsningen hette en gång i tiden, kommer ni ihåg? Nej, så bra minne har inte. Once upon a time in Springfield. Och jag hade en period då jag körde tv-serienamn på alla episodnamn på alla föreläsningar. Och vad är det för tv-serie vi är inne på då? Simpsons, ja precis. Oj, nu är den där uppe. Och då är det som så att till den här föreläsningen så hade jag också ett större exempel. Och ni känner ju till när Simpson i början, eller Bart i början, så ska han skriva på den här svarta tavlan då. Så min tanke är att vi ska göra en svart tavla. Så här klassisk skriffeltavla där man ska skriva saker man inte ska göra på. Och jag har döpt den här till Bartboard, och det här har varit ett exempel jag har kört i några år. Bartboarden kommer att se ut så här när den är färdig. Alltså en griffeltavla på en hemsida eller en webbsida. Och så ska den i den här föreläsningen repetera den här texten 10 gånger och skriva ut, bara fylla på tavlan. Till nästa föreläsning så ska vi kunna hålla inne musknappen på den här, så ska den skriva bokstav för bokstav så här. Och släpper vi musknappen, slutar den skriva, trycker vi ner så fortsätter den att skriva. Så. Och här kan man ju börja fundera. Här har vi ju helt uppenbart så har vi ju på något sätt en div-tagg så här, va? Kanske som vi har stilat med lite ram och så här för att få det att se ut som en blackboard. Vi har satt en bakgrundsfärg som lämplig. Vi har kanske någon form av p-element inuti, eller hur? Och med det vi vet, det är egentligen inga problem. Det är bara att vi i JavaScript kör create element på en div tag, create element på en p-tag, och så kastar vi ut det där och så fyller vi på med text. Det är jättelätt liksom. Det är några rader kod så löser vi det. Men vore det inte ganska nice om vi i webbläsaren eller direkt i HTML-koden skulle kunna skriva så där? Bara Bartboard. Vi skapar oss ett eget HTML-element som heter Bartboard. Och texten som vi vill att det ska upprepas, den skriver vi som ett attribut, bara text. Och så lägger vi ut den på vår HTML-sida och så får vi upp massa sådana här Bartboards. Alltså den här möjligheten att kunna skriva egna HTML-komponenter. Vi nöjer oss inte med de inbyggda, utan vi vill kunna skapa våra egna. Det här är någonting som heter Custom Elements. Det är hyfsat nytt. Stödet i webbläsarna är det finns två versioner, det är tvåan vi ska titta på. Eller ettan, vad säger jag. Chrome, bra stöd. Safari, helt okej. Okay. Android också. Firefox, kom igen nu. Och Microsoft, de är väl på gång kanske. Lite ser så. Relativt nytt som sagt. Det finns en sån här färdig working draft typ av det här. Det är det här jag och Mats, vi har suttit för varenda lediga tid uppe på kontoren, så sitter vi och driftar hur man bör skriva såna här custom elements. Det här ingår i ett koncept som heter Web Components, som har pratats om ett antal år. Att kunna skapa små isolerade moduler av vår kod. Så att kunna dela upp en större applikation i mindre moduler som kan återanvändas på andra sidor till exempel. Tänker en Spotify i webbläsaren. Då har man ju ganska mycket olika moduler. Man har någon sån här spelare längst ner. Den borde kunna vara en egen modul. Man har något kartotek som ska kunna snurra som en modul. Man kanske har någon spellistehistoria som en egen modul. Alltså man skulle kunna tänka sig att man delar upp sidan i flera olika komponenter. Och så kan man jobba med dem i HTML istället på det här sättet. Så det här är målet. Dit vill vi nå. Då börjar vi. Jag har 8 minuter på mig att göra det. Hur i tusan hann jag med 2 föreläsningar här förra året? Eller gjorde jag inte.
Nu behöver vi återse lite olika syntax i Java och sådär. Ni har ju fått testa på alla, bland annat klassyntaxen. Den är ganska smidig att använda i det här fallet. Det går säkert att göra det här med prototype, constructor prototype eller prototype prototyparv också om man vill det. Jag har inte testat på det själv, men det går säkert att hacka ihop. Men det blir ganska elegant med klassyntaxen. Första raden. Vi skapar oss en egen klass, typ Bartboard. För det är det vi vill kalla den här nu då. Och vi talar om att den här ska ärva den inbyggda HTML-elementtypen som finns. Den finns på window-objektet. Så window.html-element. Det här är ju starkt också. Här förstår man ju att hade ni suttit i Node nu så hade ni inte kunnat skriva window.html-element. Det skulle inte fungera i konsol. Alltså ni har inget window-objekt så att det kommer inte funka. Men här i webbläsaren så kan vi göra det. HTML-element är då basklassen för alla de här komponenterna som finns i webbläsaren eller de färdiga elementen som finns från början. Vi talar helt enkelt om att vi vill ta de här elementen och så vill vi göra ett eget. Det är det vi säger med den raden. Här i klassen ska vi skriva en massa kod såklart. Den återkommer jag till. Längst ner i filen sen lämpligtvis. Eller ja, spelar ingen roll, men det brukar vara längst ner i filen. Så talar vi om för webbläsaren att nu har vi skapat oss ett eget element och det är det här elementet vi vill nu att det ska gå att använda i webbläsaren. window.customElements.define skriver man. Sen talar vi om vad ska taggen heta eller elementet heta. I det här fallet bart-board. Alla egna customElements måste heta någonting annat. För att annars riskerar man att få namnkonflikt med inbyggda objekt. Så ni kan jag hade inte kunnat döpa den här till Bartboard ihopskrivet. Utan jag måste ha det här bindestrecket emellan. Vilket gör att man får liksom vara lite klurig när man namnger de här. För det är inte så kul att sätta ett bindestreck mellan liksom ett vanligt ord. Utan man får försöka hitta så här student results. Eller, ja, så där. Man försöker hitta på någonting som är sammansatt. Och sen talar jag om vilken klass är det nu som ska kopplas mot det här custom-elementet. Det är det jag behöver göra där. Sen kan jag, som sagt, i HTML-koden bara börja skriva och använda mitt element. Och jag kan också använda elementet direkt i JavaScript. Alltså create element, bartboard, set attribute, text, I will not use, equal ever again. Och sen appendar jag bartboarden till sidan och så kommer den att skrivas ut. Snyggt och prydligt. Då tittar vi på hur vi gör det här i klassen till att börja med. Okej, vi extendade HTML-elementet. Vi skapar oss en konstruktor och först i den konstruktorn så ska ni kalla på basklassens konstruktor. Alltså HTML-elements konstruktor. Och det gör man ju genom att skriva super parenteser. Så det är liksom bara, det är så gör man. Man kallar på den där. Det körs någonting där uppe i webbläsaren eller i HTML-element som vi inte vet om. Men det måste köras. Sen finns det en inbyggd funktion som vi gör en överskuggning av som heter Connected Callback. Den här kommer webbläsaren att anropa, fick jag exakt lära mig igår, samtidigt som vi, aha, nu hade jag inte ett exempel där då. Men när vi kör Append Child, när den här läggs till in i domen, då exekveras Connected Callback så då anropas den av webbläsaren. Och så körs den här koden som finns här i. Så när den läggs till i domen så körs den här koden. Och vad talar vi om att göra då? Jo, då testar vi först. Har det has attribute. This är ju bartboarden, vårt element. Dot has attribute. Vi testar, finns det ett textattribut satt på den här bartboarden? I vårt fall så gjorde ju det. Alltså det fanns ju den här va. Vi testar om det finns. Och gör det så returnerar vi det. Och spara det i en variabel text. Fanns det ingenting så talar vi om att men då sätter vi tomt. Det där är bara att undvika att det skulle bli null om vi inte har satt den. Det ser inte så snyggt ut på tavlan. Null. Utan vi sätter dem åt en tom sträng. Sen så talar jag om att ta bartboardens innertext. Och ja, gör en liten fuling här. Jag skapar en array med 10 objekt så joinar jag det med texten. Det där är egentligen bara ett sätt att upprepa texten 10 gånger istället för att behöva göra en loop som man hade kanske gjort det normalt sett. Men det där är obetydligt i det här fallet. Det viktiga är att bara lägga till texten till den här. Problemet med det här approachen, det
vad händer om vi först lägger till det här till dokumentet och sen i efterhand ändrar attributet? Det kan man ju göra med JavaScript. Ni kan ju gå in och leta upp ett element som finns och ändra attributet. Ja, då kommer ju inte den här connected callback att anropas och då kommer den inte att rita om sig när text ändras. Så det här är en väldigt förenklad modell. Vi får bygga på den lite till. Jag skapar mig en metod som heter updateRendering. Underscore updateRendering. Den är semi-privat så den där ska ju egentligen inte anropas utifrån. Där kopierar jag in den här jag hade tidigare så det är samma sak. Och sen i connected callback så anropar jag den. Så connected callback har jag egentligen inte förändrat. Jag har bara flyttat ner den här koden till en egen metod. Sen, och jag ska inte gå igenom vad static är, men jag gör en getter. Det här är också definierat att man enligt standarden så ska man överskugga den här observed attribute på det här sättet med en getter. Den där ska returnera vilka attribut har det här elementet som kan förändras. Vad behöver liksom webbläsaren vara uppmärksam på? Vilka förändringar? Vi talar om, det finns ett textattribut på det här elementet. Var uppmärksam på det och meddela när det förändras. Då kommer webbläsaren att så fort det där förändras att anropa en överskuggad metod som heter attribute changed callback. Enkla namn va? Den här anropas alltså av webbläsaren så fort ett attribut ändras. Och med namn old value och new value. Namnet är ju då text. Old value är vad hade det för gammalt värde, kanske null om det inte fanns. Och new value, eller undefined, new value är vad har det här satts till. Och vad jag bara gör i det fallet, jag bara anropar update rendering och säger hopp, nu någonting har ändrats, jag bryr mig inte om vad som har ändrats, bara rita om alltihopa. Givetvis skriver ni komplicerade komponenter så är inte det här jätteoptimalt att ni bara ritar om allting så fort något litet förändras. Då kanske man måste ha lite mer logik och fundera på vad är det som har förändrats. Vad behöver jag göra? Behöver jag göra nya databasanrop eller hämta data från API och sådär. Så vi får göra lite sådana små saker. Okej, men det här fungerar. Och det här jag kommer skriva allt det här i ett exempel. Det kommer att bli ett 2 timmars exempel tror jag här i slutet på veckan. Jag vill bara lägga till en sak till. För vad har vi inte fått med oss i det här? Jo, vi har inte fått med oss stilmallsinformationen va? Stilmallsinformationen här ligger fortfarande i CSS tillsammans med alla andra CSS för den här sidan. Och vill vi börja kunna göra det här till en komponent så skulle det vara rätt så snyggt om vi kan bädda in stilmallsinformation och rubbet bara rakt inne i det här elementet utan att göra det synligt utifrån. Då finns det något, bara nämner jag, vi kommer komma in i det här kaninhålet så småningom, men som heter Shadow DOM. Och det är faktiskt som så att tittar ni i webbläsaren så tror jag inte ni har det här påslaget. Jag tror det var för något år sedan i alla fall att ni får gå in på någon inställning i Chrome. Tala om att man vill slå på Shadow DOM-en. För det är så att tittar ni bakom kulissen på saker och ting i webbläsaren så finns det till exempel videotaggen. Videotaggen är ju bara en starttagg och en sluttagg. Men om ni har Shadow DOM-en påslagen så kan ni expandera videotaggen och se att videotaggen i sin tur innehåller massvis med HTML-element. Och det är det som kallas Shadow DOM-en. Alltså det finns varje element har sin egen lilla DOM i sig. Med sitt eget lilla universum. Där ingenting läcker ut utanför utan det håller sig där inne. Och det betyder att lägger vi stilmallar inuti Shadow DOM-en här. Så gäller den stilmallen bara för Shadow DOM-en. Det är ju ganska bra. För då så kan vi alltså helt plötsligt lägga in stilmallsinformation här som bara gäller vårt eget element som inte påverkar någonting utanför. Vi behöver inte bry oss om att sätta unika ID:n eller något sånt. Vi kan bara tala om att alla p-taggar i min Shadow DOM ska ha färgen rött. Och så påverkar det bara alla p-taggar som ligger inuti den här bartboarden. Och där kan vi sätta fonter, vi kan sätta vad vi vill. Och då kommer det här lilla tricket med templaten in i bilden. Att vi kan skapa den i vår JavaScript-fil. För då kan vi göra så här. Längst upp i den här bartboard-filen. Och det här var vi noga med också. Som jag har döpt och observerat till bart-board.js. Det här är alltså ingen klass som är tänkt att anropas med new. Som ni är vana vid att anropa klasser. Utan den här bartboard är egentligen tänkt att anropas med createElement. Så därför indikerar jag det på filnamnsnivå och talar om att bart-board. Kör inte new på den här, tack.
Även om det i vissa fall kan få det att funka. Vi skapar en template. Vi sätter templatens in i HTML till lite stilinformation. Vi skapar en style tag. Vi sätter vår information som vi vill ska gälla för Bartboarden. Genom att använda pseudo-klassen, heter det va? Host. Så kommer vi åt alltså det här elementet vi är inuti. Alltså hosten är Bartboard-elementet. Skulle vi skriva Bartboard här inne så skulle vi, den bara säga att det finns inget Bartboard inuti Bartboard. Men genom att skriva colon host så kommer vi åt Bartboard-element och kan påverka det. Sätter bakgrunden, sätter ramar, sätter fonter, bla bla bla, massa grejer där. Sen lägger jag också till, bara för att visa här då, ett eget p-element inuti Bartboard-elementet. Gör en liten förändring i konstruktorn. Jag talar om att vi ska ha en sån här shadow DOM som det heter. Attach a shadow DOM, mode open. Ni ska bara skriva så. Jag kan det inte. Det går att skriva closed, men jag vet inte riktigt vad skillnaden är. Sen kommer ni åt shadow root genom att skriva this.shadow root. Och i den här så kan vi då ta append child, alltså lägga till i vår shadow DOM templatens content som vi klonar med true, bara för att klona allt. Praktiken, vi tar det här. Copy-pastar det. Trycker in det i vår Bartboard-element. Fast det är inte synligt utåt, det är bara synligt inuti Bartboarden. Så det är liksom, det ligger gömt där inne. Gör en liten förändring i vår rendering också, att vi istället får uppdatera this.innertext. Sätter this shadow roots query selector Bartboard text. Det får få tag i den där p-elementet. This innertext sätter vi till den här texten. Ja, det gick lite fort där, men som sagt, hela det här kommer jag spela in ett exempel på. Nu kommer jag gå igenom det och koda och visa lite parallellt så att ni kommer få det den vägen. Men för er som har kodat lite innan och gjort med JavaScript så tror jag att ni kan börja uppskatta bara att oj, man skulle kunna kapsla in kod och moduler på det här sättet i webbläsaren. Det är ganska häftigt faktiskt. Det här heter då som jag sa Web Component, så det finns en rätt så bra referens här. Som jag och Mats har tittat mycket på. Vi har använt lite best practice som är framtagna här. Det är från Google. Det är som så, ska man använda shadow DOM. Då börjar vi få lite problem. Ja, inte så jäkla dåligt ändå. Det är Firefox som inte är med i matchen där heller. Men det börjar ju ta sig i alla fall. Så de här teknikerna börjar mogna. Men det är alltså inte helt färdigt ännu. Men den här Building Components är en jättebra resurs om ni vill börja läsa på om det här med komponenter. Jag kan säga som så här, ni är ju första årgången nu där jag börjar introducera det här på mer allvar. Jag har nämnt de här teknikerna för, men det är nu jag kommer att börja ta in det här i exempel och sådär. Det är fortfarande en osäker väg. Det är mycket möjligt att det här med Web Component är ute om 5 år och det har kommit någonting bättre. Det är en liten chansning. Men vi försöker ju ofta hålla oss till VTC-teknikerna och det har visat sig hittills gå ganska bra för att de blir adapterade och ramverk börjar använda de här. Och jag tror att samma sak kommer hända här. Oavsett om man sitter i React så kanske man kommer att skriva vissa komponentdelar då med Web Components enligt det här mönstren som jag visar. Vi får se. Jag kommer att visa det här mer och mer i den här kursen så det kommer att följa med oss lite i alla fall allt eftersom. Det var ju fast dag här i söndags. Jag har inte sett det innan, men det verkar vara, tydligen så ska man ju dra massa ordvitsar och sitta och inte skratta. Det har ju varit värsta grejen på Facebook i alla fall. Daddy jokes eller pappaskämt och allt vad det är. Så måste jag dra en också bara för det. Vilken fågel är bäst på JavaScript? Domherren. Tack för det.